Oh! Ah! Vad hände? Vad hände? Vad hände? Jag kanske berättar nu. Nej. Ja, som ni såg så kraschade förra filmen. Nej, ja, men det är lugnt. Den är hel, armbågen poppar i led. Om 6 veckor, då är den hel. Så här kan jag röra min högra arm. Nu är det dags för vänstern. Kom på mina muskler. Ja, ni ser att den är lite stelare. Det är lite ont också, men han sa att det skulle göra lite ont. Så nu ska jag visa er hur jag gör för att kunna åka snowboard. Och så ska ni få följa med ut på berget. Är ni redo? Eriks lifehack när man har poppat armbågen ur led. Först du behöver en konstig armbågsgrej. Andra, ett bandage. Alltså den var ju ganska äcklig innan. Så här såg den ut liksom. Men nu har vi den. För om jag gör så här, då kluckar den lite. Och det ska ni inte göra. Det är ledbandet här jag har tagit ut. Så den får ju liksom inte hamna åt sidan så här. Tish, tish. För det är därför jag har den först stabilt. Och sen så gör jag det ännu stabilare med den här. Så drar jag åt liksom. Jag har lyssnat på läkaren. Inte ramla igen. Lappat och klart. Nu kan jag åka. Då drar vi ut. Och så ska jag berätta varför jag inte åker skidor längre. Jag slutade åka skidor för att de sakerna jag gjorde blev för farliga. Ja, men tänk er själv här liksom. Jag måste bara hoppa större och större för det ska bli kul. För om jag bara åker runt en vanlig dag, droppar ett litet dropp, gör något tricks här och där, får jag inte så mycket av det. För jag vet hur mycket roligare det är att droppa större liksom. Det är då jag blir glad att utvecklas. Och nu är det för farligt att fortsätta utveckla på skidor. Så därför har jag bytt till snowboard. Nu är det dags för snowboard! Oh my god! Yeah! Fucking pro! Okej, ska se, okej, 360! Oj! Oj, det var det sämsta jag gjort i hela mitt liv! Jag måste göra till för det här! Oh my god! Alltid ha musik när du åker. Det är kungligt. Yes. Proffsigt va? Men jag kan ju inte köra så hårt för armen gör ju fortfarande ont. Och så var det dålig snö. Nu ska jag inte bortförklara. Jag kör bortförklaringar faktiskt. Det var dålig snö. Jag har ont i armen. Det är därför jag inte kan frustrera. Jag var ju i Ängelberg förra veckan och då fick jag ju köra puder hur mycket som helst. Jag skulle ju göra en film här om att jag skulle gå bakom snowboard. Men jag kan ju inte köpa, men det är så jäkla bra snö, så jag tänkte göra en liten video här där ni får se. Puder, magisk puder. Så nu ska jag köra ett åk här. Oh my god! Jag tänkte det här var väl bara en liten uppdatering om hur läget är här. Jag glömde ju en sista grej. Ni kan ju vinna. Jag har en trick challenge där det är 9 priser. Det är 3 hjälmar, 3 gogglar och 3 ryggskydd och 3 stavar. Och allt man behöver göra är att ladda upp sitt bästa trick i, eller nej, inte bästa, vilket trick som helst i Ryburn-appen. Men om ni vill veta mer så står det mer i beskrivningen. Så önskar jag er lycka till!